utan vi har presenterat målet om återvandring och vi har också presenterat planen. Planen för återvandring är att vi ska inrätta återvandringsverket. En ny myndighet, återvandringsverket, som kanske borde ha sitt huvudkontor här i Malmö. Vi ska inrätta återvandringsverket. Och det här återvandringsverket kommer att vara den viktigaste myndighet som Sverige har. Myndigheten kommer att rekrytera landets bästa tjänstemän. Myndigheten kommer att bestå av tusentals duktiga tjänstemän som jobbar dag ut och dag in med att gå igenom uppehållstillstånd och medborgarskap för personer som har fått detta. Om myndigheten finner att en person har betett sig riktigt illa under sin tid i Sverige eller har svag anknytning till vårt land och i övrigt inte har några som helst skäl för att få stanna i landet, då kommer myndigheten fatta ett beslut om att ditt uppehållstillstånd och ditt medborgarskap är återkallat. Tack för den här tiden, men nu är det dags att åka hem. Det som kommer hända därefter är att återvandringsverket kommer att sätta de här personerna, framförallt handlar det om kriminella, bidragsparasiter, välfärdsturister och missanpassade. Återvandringsverket kommer att sätta de här personerna på en buss. De kommer sätta den på en buss till närmaste flygplats. Och på den här flygplatsen så kommer återvandringsverkets abonnerade flygplan stå och vänta för alla de här invandrarna. Flygplanen kommer att åka till Bagdad, till Mogadishu, till Damaskus, till många andra städer och släppa av dem i de här länderna. Och vi kommer redan ha ett avtal med alla de här länderna. Vi kommer ha återvandringsavtal som gör att de här länderna tar emot dessa medborgare och ser till att välkomna dem tillbaka till sitt hemland, till sina landsmän, till den plats på jorden där de hör hemma. Och därefter kommer den här epoken med mångkulturen att vara avslutad för gott i Sveriges och Skånes historia. Mångkulturen kommer vara slut och Sverige kommer vara svenskt igen. Mångkulturen kommer att ha varit i omkring 60-70 år. Och därefter kommer vi förklara epoken för avslutad. Vi kommer att deportera hundratusentals eller kanske uppemot 1 miljon probleminvandrare. Och en del får naturligtvis också stanna. Men därefter så kommer alltså återvandringen att vara genomförd. Det är egentligen ett engångsprojekt, återvandringen. Vi kommer under ett antal år att arbeta intensivt med detta. Regeringen, återvandringsverket, försvarsmakten, polisen, våra kommuner och andra myndigheter kommer jobba stenhårt under några års tid med att återbörda de som inte borde vara här. Och därefter så är återvandringen avslutad. Återvandringen är genomförd. Vi stänger våra gränser för alla probleminvandrare och andra invandrare från underutvecklade länder i tredje världen. Och därefter kan vi leva i lugn och ro i vårt svenska, trygga Sverige igen. Och ingen kommer sakna mångkulturen. Ingen kommer sakna den här mångkulturen. Ni kommer inte längre höra om skottlossningar i lekparker där en mamma och hennes 4-årige pojke blir skottskadade för att kriminella gäng har haft uppgörelser där. Sådana nyheter kommer inte att finnas i våra tidningar. Bestialiska mord, misshandlar, gruppvåldtäkter, det massiva bidragsberoendet, bostadsbristen, känslan av att man är en främling i sitt eget land, allt det där kommer att vara borta. Allt det där kommer att förpassas till historieböckerna. Vi kommer aldrig någonsin få tillbaka de här problemen som vårt samhälle brottas med idag. Återigen, det kommer aldrig mer vara några rapporter om att kvinnor och barn blir skottskadade när kriminella gäng lever över i vårt land. Alla dessa problem kommer att vara minneblott efter att återvandringen är genomförd.